2463 eller 2466. Ja, i er bok så finns det en bild av en sjö, antar jag. Så i en näringsrik sjö kan vattenväxter snabbt täcka ytan. Ett årtext 250 kvadratmeter i en sjö av vattenväxter. Ett år senare är det 375, 8 år senare täckt. Anta att ökningen är exponentiellt och beräkna hur många kvadratmeter som är täckta över 15 år. Kan vi titta då? Har vi A? Eller vi kan ta punkten. Ett år. Har vi 0. Från början då 250. 8 år efter så. 8 år. Inte efter. 375. Och det är kvadratmeter. Kvadratmeter. Om vi använder i är lika med c multiplicerar a upphöjt till x så får vi 250. C multiplicerar a upphöjt till 0 så har vi c som är 250. Och då tar vi den här så har vi 375 är lika med 250 multiplicerar med a upphöjt till 8. Så om vi dividerar båda led med 250 så får vi 375. Dividerar med 250 så får jag 1,5. Lägger man a upphöjt till 8. Jag ska upphöja den till 1 dividerar med 8. Gör jag också på vänster led så får jag a är lika med. 1,5 och skjut till 8. Så får jag 25,5. Det var fel. 1 dividerar med 8 ska det vara. Jag var säker att det är någonting fel med det. Därför jag fick för mycket. 1,0 ska det vara. 1,052 skriver jag där. Så vår funktion ska det vara så här nu. I är lika med 250 multiplicerar med 1,052 upphöjt till x. Så om jag vill veta 15 år senare va? 15 år senare så 15 år. Så får vi 250 multiplicerar med 1,052 upphöjt till 15. Vad får jag då? Så får jag upphöjt till 15 den där som jag fick. Shift hands upphöjt till 15. Multiplicera med 250. Så fick jag 534,7 kvadratmeter eller 535. Kvadratmeter, om vi pratar om hel kvadratmeter. Kan man använda i då? Ja, det kan man. Så har vi till exempel, vi har c fortfarande som är 250. Så har vi, jag tar en annan pen där. Så i är lika med c som är 250. Nej, förlåt. Jag ska använda den här punkten då, så har jag i. I som är 375 är lika med 250 multiplicerar med C. I E upphöjt till KX negativ. Nej, KX då. Inte negativ. Om jag ska inte använda vad heter den då? Jag ska inte använda U. Jag ska inte använda. Ja, det är okej. Okay. Så har vi 1,5 den och vi dividerar båda led. Och sen har jag x skulle jag ta bort. Ja. Där. Det är därför att jag x skulle vara 8.
så får jag ge upphöjt till 8k. Så om tar jag ln av båda, ln av båda, så får jag ln av 1,5 är lika med, det kan gå ner, 8k, ln av e. Så den här är 1, om dividerar jag med det 8, med det 8. Så hittar jag k, så får jag ln av 1,5 dividerar med 8. Så får jag 0,051 k. Så har jag nu min funktion, blir det y är lika med 250. Multiplicerar med y upphöjt till. Då blir det 0,051 x. Så om jag tittar på y 15, som jag skulle titta. 250 multiplicerar med y upphöjt till 0,051. Multiplicerar med 15. Och jag hoppas att jag får exakt lika. Så 250 multiplicerar med shift ln. Och sen parentes. Därför det finns två faktorer. 0,051 multiplicerar med 15. Så jag fick 537. Oj, det var mycket större. Vad säger facit? 535 fick jag, men kanske det har någonting att göra med, vad heter det? Jag fick 537, det har någonting att göra med kanske att jag har 0,68. Jag har omvandlat, ja. Om jag skulle ha använt k som är 0,05068 så får jag 534,67 kvadratmeter. Så det är jätteviktigt att man ska inte avrunda direkt där egentligen. Men nu skulle vi leta efter i B då, med vilken hastighet i kvadratmeter per år utbredning sker efter 15 år. Så vi måste ha i prim först. Är lika med 250 multiplicerar med 0,05068. Ska jag använda den? Det blir bättre resultat som vi får. Sen e upphöjt till 0,05068. Och det blir så här med 15 då. Vi pratar x som är 15. Så vi har 250. Multiplicerar med 0,05068. Multiplicerar med shift ln decimal i parentesen 0,05608 multiplicerar med 15 så får vi 29,38 kvadratmeter per år. Den ökar så. Efter 15 år. Så.